Min forskning handlar om hur folk uppfattar vaccinationer, hur de fattar beslut och hur skepticism mot vaccinationer kommer till. Och hur man tar upp de här frågorna i skolan och hälsofrågor överhuvudtaget i skolan. Det som jag ställer ut här, det är min forskning som handlar om den svenska narkotikapolitikens utveckling och hur vi påverkas av utvecklingslinjer i andra länder internationellt. Det är vanligt att man blir ifrågasatt när man är aktiv som forskare på drogområdet. För det här är ju ett område som är väldigt politiserat, där det finns starka uppfattningar och där moral spelar väldigt stor roll. Och har man då ett budskap om att den traditionella förbudsorienterade politiken som vi har haft i Sverige i väldigt många år, att den kanske inte fungerar så som politikerna har avsett, då blir det ju ett politiskt svårsmält budskap för många aktörer. Och det får man ju försöka motverka då genom att vara öppen med hur man arbetar och vilka drivkrafter man har och att försöka vara så transparent som möjligt i sin forskning och att försöka nå ut genom etablerade kanaler, inte bara genom forskningspublikationer. Jag tycker att det är viktigt med den här utställningen bara för att det är viktigt att visa forskningen. Alltså idén om att ställa ut forskning och inte bara att man måste söka den i vetenskapliga tidskrifter till exempel. Utan man kan gå till biblioteket och så finns det liksom en bild man kan se på eller en video eller sådär. Alltså att man får inblick i forskning på ett annat sätt. Ju fler olika sätt man får det, ju bättre är det egentligen. Jag har valt att ställa upp där för att jag tycker att det är ett viktigt ämne som man bör diskutera ännu mer i samhället. Det diskuteras redan ganska mycket kring vaccinationer, fördelar och nackdelar med det. Jag vill gräva lite grann djupare i det och tycker att det här är ett bra tillfälle för att få fler och lära sig om det här ämnet. Jag tycker att det, framförallt när det gäller samhällsvetenskaplig forskning, så är det väldigt, väldigt mycket tyckande. Alltså att just frågan om hur vet du det ofta landar i att ja, men så tycker jag och mina kompisar och de jag brukar prata med. Och det gäller ju inte riktigt i forskningssammanhang. Och det finns väldigt, väldigt mycket sånt, framförallt i samhällsvetenskapen. Så att jag brukar säga, men skulle du ifrågasätta en hjärnkirurg ifall du ska få hjärnan opererad? Det skulle du inte göra, antar jag. Men om du får en forskare som berättar för dig att det jag ser i min forskning är att kolonisationen inte är över ännu. Då säger du, det tror inte jag på, för jag tycker inte att det ser ut så. Så att just när det gäller samhällsvetenskap så kan det vara väldigt viktigt att få lyfta fram just det här.